Här har vi alltså en platta på mark med isoleringsskikt under i tre lager. Isoleringen har slutna porer och kanterna är spontade. Isoleringslagren monteras med förskjutna skarv och ett sånt här lager anses vara som ett diffusionstätt lager mot markfukt underifrån. För att visa på skillnaden mellan om man torkar betongen till 75% RH eller 90% RH har jag här gjort upp ett diagram där vi har grader Celsius här och här har vi gram per kubik. Och någonstans i de här trakterna så har vi en kurva för 100% RH. Är alltså kurvan som visar mättnadsånghalten. Vi kan säga så här att om vi får ett värde som landar på andra sidan om den här kurvan, så då blir det, eller då uppstår det kondens. Då man utför eller planerar konstruktioner med diffusionstäta skikt, så är det viktigt att man tänker på att har du två skikt med ett material mellan, så kan du stänga in fukt. Till exempel i vårt fall när vi har en vattenisolering på betongen. Och skapar man en riskkonstruktion på det här viset, risken att stänga in fukten, så är det ännu viktigare och noggrannare att man torkar ut betongen ordentligt. Om vi då först ser på värden som belyser om vi har torkat till 75% RH, som är den här kurvan här. Och vi ser ungefär 22 grader så har vi det här. Och om vi går ner 2, 4, 6, 8 grader ungefär, så når vi då kurvan RH 100%. Vilket betyder att vi har 14 gram per kubik ungefär i plattan där. Om vi ser på torkning till 90% och vi ser på samma 22 grader som vi förväntas ha i plattan, så kommer vi upp lite över 16 gram per kubik fukt i plattan när vi har torkat till 90. Om vi härifrån får en sänkning av temperaturen ett par 3 grader, så når vi kurvan för 100% RH, vilket betyder att vi har risk för kondens redan efter ett par 3 graders sänkning. Varför är 90% RH intressant? Jo, för att vissa produkttillverkare godkänner montering redan vid 90% RH. Och det kan ju hända att deras produkt tål fuktbelastning vid 90% RH, men att andra material i konstruktionen inte tål en sån fuktbelastning. Faktum kvarstår, har vi två T-skikt så kan det hända att torkprocessen reduceras kraftigt eller avstannar helt. Och har vi en större fuktbelastning här, så påverkar det ytmaterialen som ska fästa i betongen. Och hej, sin tur betyder att vi kan ha sämre vidhäftning till betongen. Vi kan orsaka kemisk nedbrytning av lim och kan medföra tillväxt av mikrober, speciellt om vi har organiska komponenter med i konstruktionen.